Hej, nu befinner vi oss i smedjan och jag ska prata lite om tenngjutning. Så här har vi en liten tacka med tenn. Om jag för exempel med stål, en likadan, liksom samma storlek men med stål, finns inte en chans att jag kan böja den här. Kanske om jag sätter fast den i ett skruvstycke och slår riktigt hårt kan jag böja den. Däremot tenn, den här är ganska tjock ändå, så kan jag faktiskt med lite mod och vilja böja den så här. Som en riktigt seg karamellstång eller vad man ska säga. Här inne i smedjan så är ju allting gjort för att klara av den värmen utom du och dina kläder. Så du ska alltid ha skyddsglasögon om du inte har dina egna glasögon. Och du ska alltid ha ett sånt här grått förkläde. Eller läderförkläde. För det är eldfast. Det ska du ha på dig. Vi använder oss av en tennskopa när vi gjuter ut tenn. Det är som en liten kastrull. Så lägger vi en bit tenn i där. Man kan värma på det här så att det smälter på olika sätt. Man kan använda gaslåga till exempel. Det är ett smart sätt. Man kan också ställa den här gjutskopan direkt på spisen. Det funkar lika bra. Ett annat bra sätt är att använda en värmepistol. Om man tycker att det är lite obehagligt med gaslågan, att den brinner och sådär. Det är ungefär som en väldigt varm hårtork kan man säga. Så nu snabbspolar jag lite. Det tar ungefär en minut att smälta tenn. Och när du ser att allt tenn är liksom smält och rinnigt, då kan du ta fram en liten trästicka. För det kommer alltid smuts på tenn. Men om du skrapar i tennet så här, då brukar allt den här smutsen, det är oftast från våra fingrar, hamna i liksom ena hörnet där. Och sen kan du hälla i din gjutform. Så! Kolla nästa video för att lära dig hur man gör gjutformar på två bra sätt.